Jag ville det i alla fall. Jag vet inte varför jag inte gjorde det. Men så gör ju varenda människa. Ja, jag har med. Jag kom en timme ungefär före honom. Sen han kom så pratade jag bara inte med honom. Fast jag ville. Då. Så. Sen han kom emot mig så vände jag mig bara honom. Då gick han. Ditt problem är dess bättre inte något ovanligt. Alla har vi nog någon gång handlat på ett sådant sätt som vi sedan ångrar. Fråga själv vad du vill och handla därefter. Även om det känns svårt. Det är först då du får veta om din olycka är befogad. Rädd. Om det bara är så. Mm, kanske det. Vad synd att inte prata med. Mm. Vad blir det så? Jag vet inte. Tänk om du aldrig får något tillfälle igen. Vad vill jag ska säga nu då? Man liksom vill snacka men man inte kommer sig för liksom. Så jag ville hälsa på honom. Jag gjorde inte. Man har liksom inte erkänt honom. Känns så dum på något vis. Varför då? Jag vill inte erkänna att jag säger det till mig. Nej, jag undrar. Nej! Bor du där uppe? Ja, fast inåt gården.